Ja, hej då. Håll ditt avstånd. Håll ditt avstånd. Håll ditt avstånd, säger jag. Får lyssna. Håll ditt avstånd, säger jag. Min vän, är du här? Jag ber om ursäkt, okej. Okay? Det var inte meningen att det skulle bli så här. Det blev ett misstag, okej. Okay? De ville så gärna hitta dig. Och jag var tvungen att berätta det för dem. Vart du var någonstans. För annars hade jag fått fängelse. Och så fick jag fängelse ändå. Ah, så då har man gnuggat allt gnos från natten ur ögonen och öronen. Ah, ska vi se. Ja, vi kan få ordning på saker och ting. Jag har varit här några dagar för att se om vi kan snygga till det här stället kanske lite. Det börjar bli lite ensamt, men... Hallå? Hallå? Du. Hej. Jag är ledsen, okej? Okay? Jag vet att det jag gjorde var dumt. Men jag hade inget val, okej? Okay? De hotade mig med att jag inte skulle få en morot och... Att jag skulle få livstidsfängelse. Vilket jag fick i 10 minuter också. Sen efter, även att du hade, efter att du hade gått. Sen så följde jag efter dina fotspår. Och det ledde dig, mig, tillbaka till dig här i våran romantiska grotta. Romantiska grotta, ja. Blev du lurad alltså? Det är klart jag blev lurad. De höll pistolerna mot mitt huvud och sa. Om du inte säger vart gloten är någonstans. Så kommer vi att ge dig livstidsfängelse. Och om du säger så får du en morot. Så jag menar... Jag var tvungen. Ja, det låter ju lite bättre i alla fall än att du sa vart jag var för en morot. Jag kände mig inte värd så mycket vid det tillfället. Jag förstår det. Men det var inte så det var. Men varför sprang du ner just hit för? Det var den enda platsen jag visste vart jag skulle ta vägen någonstans. Alltså även innan vi blev fast här nere så hade vi inte sett mycket utanför våran dal. Så jag fattar grejen, va? Jag vågade inte. Jag ville gömma mig också, inte bara springa på måhå ut i den farliga världen, utan jag ville hålla mig borta från alla busar i staden. Konstapel. Sheriffen Hult, fan, har hänt alltså, med honom? Jag vet inte vad sheriffen Hult håller på med. Ena sekunden så är han världens bästa sheriff och andra sekunden så bara skjuter han dig från ingenstans. Nog för att jag sålde min häst till Kanto istället för honom, men vi pratade ju om det. Ja. Vi hade ju en deal sen. Jag gick med på den. Jag förstår faktiskt inte vad problemet är. Men nu har vi ju ett nytt problem. Mm-hmm. Nu är vi ju tillbaka där vi började. Nu är vi ju fast här nere. Vadå? Vi kan väl komma upp? Jag vet, eller jag har inte kollat. Men jag ramlade ner här när jag jagade efter dig. Så oj. Det lät som att det rasade lite saker bakom mig. Nej. Jag vet faktiskt inte om på vi... På riktigt. Okej. Okay, men är det säkert att gå tillbaka då, tror du? Nej. Som du kan se här. Oj. Det var det här som lät, helt enkelt. Oj, har det rasat ner en massa? Aj då. Mm. Det är ju synd att vi liksom inte har några verktyg som kan hjälpa oss att ta oss ut härifrån. Ja, det... Vi har två alternativ. Förlåt, jag kände att jag hade en inne på dig. Vi har två alternativ. Antingen kan vi... Kan vi klättra upp och försöka gräva ut? Eller... Kan vi... Det där kan du bita ihop, grav. Så hårt kan jag inte slå. Okej, vänta då. Okej, jag är tillbaka. Det var bara lite barndomsminnen där. Antingen så försöker vi ta oss ut den här vägen. Aha. Eller så tar vi vägen genom andra världen. Och gör en ny portal. Som kan leda oss ut härifrån. Oj, men hur ska vi lyckas med det? Vet du hur man bygger portal? Alltså man kan ju bara följa hur det såg ut där, tänker jag. Och sen så är det wing, bong, bang, så är vi klara, tror jag. Men det är ju det att man måste ha något sätt att kanske tända eld, va? Det kanske inte jag har. Mm. Det kan vara ett problem. Ja, just det. Hur gör man det då? Tror att man behöver någon form av tändapparat. Men jag har ingen spatt. Där ja! Två snusk! Du kan få ett järn av mig här. Man vet aldrig om du behöver en schysst tändapparat i framtiden. Så det är bara
Släng ihop det med den där andra grejen. Ja, oh, hej joho! Okej, styr upp fram dit den! Oh, ramla inte ner för kanten, då bryter du benen! Oh. Han är död! Bra skjutit. Tack. Okay. Titta fram då! Släng fram näsan! Ah! Jag missade! Hur missar du på det avståndet? Jag vet inte. Herregud. Vänta lite, jag måste justera mina öron en sekund bara. Ah, okej. Okay. Hörapparaterna är inte som de brukade vara. Nu snurrar. Oh, yeah. Oh my god. Oh. Jag tror jag kräktes i mina... Ja, vi har ju plankorna här. Ah, bra. Det var någon som tänkte till här. Väldigt bra. Okay, och där har vi dem med hagelgevär. Se upp. Ta han. Ja, miss. Ja, miss. Ta han. Han är tagen. Fler. Bakom där med. Skjut inte på de andra för de kan vara riktigt farliga. Okej, okay. Partner. Ja. Om du träffar den här flygande varelsen långt där borta i distansen. Mm-hmm. Härifrån, så får du ett guldmynt. Okej. Okay. Check this out. Han vände sig om! Hur många försök har han? Tre försök totalt. Okay. Två försök var. Nu. Okej, okay, vänta då. Sista. Lågt där. Nej, han är ju så långt bort. Jaha, nu springer vi fram. Men man, alltså, vänder sig exakt när skjuter varje gång! Okej, ett sista försök då. Ja. Bara för att du har slösat så mycket kulor nu. Vänder jag om så skjuter jag nästa. Vänder nu. Nu försvann han. Ja, helt borta. Ser ni inte? Ja, men du såg inte att jag träffade, var därför han försvann. Är det sånt här material alltså? Jag tror det. Jag har möjlighet att slå bort den. Men det kommer ta ett tag. Så... Jag ser ju en form här, så vi skulle nog behöva en, två, tre, fyra, fem. Okej, okay, här tror jag att vi ska kunna norpa någonting. Tror inte det är någon som kan säga någonting åt det. Jag har en. Jag har också en. Kom ihåg att placera tillbaka så det ser ut som att ingenting har hänt. Ja, jag gjorde det. Det är bra. Måste bara hitta det andra hörnet. Nej! Håll ditt avstånd! Håll ditt avstånd! Håll ditt avstånd, säger jag! Får lyssna! Håll ditt avstånd, säger jag! De lyssnar ju inte! Han lyssnar ju inte! Rör inte min partner! Okej, om alla bara stannar! Om alla bara stannar! Jag måste dra igen. De lyssnar inte på mig. I'm out of here, man. De lyssnar inte på mig. Jag försöker be dem att hålla avstånd. Han springer fram till mig. Då måste jag skjuta. Det är komplett kalabalik det här. Ingen som lyssnar på vad jag säger. Ja, alltså vi... Aj! Jag är inte säker på... Ha, nu tog jag den där från dig, borgmästaren. Jag är inte säker på om... Även om det är så att ni har fixat vägen tillbaka. Att gloten är villig att ta den vägen tillbaka. Han litar inte riktigt på någon. Vi ska integrera honom i samhället igen. Mm. Jag får fan stryk. Hur kan vi få honom att lita på oss igen? Det är bakre i samhället, jag får stryk. Jag tror... Alltså att jag tror, ner. Oh. Jag tror bara att han behöver lite tid. Okej? Okay. Och kanske precis exakt så lång tid som det krävs för oss att hitta en väg ut härifrån och tillbaka till civilisationen. Undrar, fan, de står ju precis där jag är och pratar om mig. Kul att jag fick höra det här. Jag tror inte de vet att jag är här alltså. Running back. We're running back to the town. Oh, partner! Det var jag! Va? Det var jag! Jag lurade bort dem! Jag såg dig springa hitåt och så lurade jag dem. Okej, okay. Vad fan är det här? Let's go! Hallå? Va? Partner? Är du stum? Nej, hej! Jag har lurade bort dem, men de kommer nog snart. Okej? Okay? Okej, okay. Jag tänkte smyga tillbaka till staden. Åh, smart! Men, vi kanske måste lämna någon ledtråd för dig egentligen. Du ser den där. Okej. Okay. Vänta, jag löser det. Okej, okay, jag har hittat hål här. Har du något sätt att komma upp kanske? Så. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag försöker få Hult att hålla sitt... Han är ju livsfarlig. Och så kommer han fram, vet du. Så håller jag fram pistolen och säger, håll ditt avstånd. Han fortsätter kubba mot mig. Det är klart jag måste panga då. Ja, jag förstår det. Det är själv... Self-defense. Ja. Self-defense. Han lyssnar inte på mig. Det är som om min pistol inte är värd ett jota här i byn. Eller vart vi nu är. Marcus är och mediterar i bergen. Stängt tills vidare. Oh.
Säg inte till honom att jag kallar honom för Marcus förresten. Men okej. Okay. Så vilka berg? Ja, det vet jag inte faktiskt. Shit. Tyst. Tyst. Vadå? Jag såg han där nere. Vem? Sheriffjäklar. Göm mig. Ska vi vara vuxna? Eller ska vi bete oss som småglin? Det är min fråga. Det är du som jagar mig! Lugnt för fan, han kanske kommer in med fan hela jävla... Vad fan! Glutten! Jag är nöjd alltså, jag är nöjd! Knackade knack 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 eller bank knack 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 eller bank knack. Vad vill ni mig? Är det någon som kan fixa det här eller? Jag tror glutten är här. Sheriffen. Är det du, sheriffen? Vi hade en deal med. Jag pratade med dig. Jag pratade ju med dig. Ja, du, jag försökte prata med dig när du sprang ifrån, men jag sa stanna annars skjuter jag, och då sköt jag. Med skjutning för idag. Och du stannade inte nog. Och sen så, jag sa, håll ditt avstånd här så skjuter jag. Jag tror att vi får ta det här utanför. Han kan fatta, men varför du förbannar på mig och skicka ner mig i helvetet? Jag fattar inte. Jag försökte rädda min partner från dig. Tänkte fan inte döda han. Det kändes ju som det när du sprang efter honom. Du har gjort det. Ja, det var han som sköt första skottet. Då ger han, då tänker jag, ett skott är lika med fyra dask, tänker jag. För ett skott gör jävligt ont. Jag sålde ju min häst i Kanto och sen så pratade jag med dig om det efteråt och sa, ja men du ska ju få en gratis häst. Och sen var det löst, tänkte jag. Och sen helt plötsligt så kom hela fucking stadjäveln efter mig som någon jävla häxjakt. Vet du. Jag höll på skiten ner mig. Klart en kubber. Ja, men jag förklarade ju fan situationen till efteråt när vi var utanför grottan. Och då sa jag att det var hur lugnt som helst. Det minns inte jag. Jag minns att du sköt mig så jag trille. Med nästan livshanken till. Ja, och sen så gömde jag mig och så sålde han mig för en morot. Och ju därefter jag kubbe. Jo, nej. Det var exakt så det var. Sen kom du upp här och var ledsen. Och sen så sa jag till dig att jag bad om ursäkt. Och jag ber om ursäkt om du tog illa upp och så. Ja, så sa jag och sen här var att du kunde få lite mynt. Men då sa du att det inte behövdes, att det var lugnt ändå. Men nu är du arg igen. Jag sa att det var lugnt för att jag hade planer på fly i byn. Och den här grabben hittar mig ju. Idag. Och här borta så har vi drive-thruen. Ja, så det varför ljuger du för mig då? Jag blir påverkad, eller vad ska jag säga? När någon bara skjuter, stannar du så skjuter jag då. Det kommer ju trotsa det. Ja, vem fan tror du att du är? Sen tar jag fram vapnet liksom. Det är jag som är sheriffen liksom. I have the great balls of fire. Jo, men jag tror att det gloten menar är att när han håller upp pickasnusken och vill att folk ska hålla avstånd så kanske man gör det och inte springer rätt på. Ja, men eller säger man: hej min kära sheriffkompis, vi har känt för en länge, kan inte du backa lite? Då hade jag bara okej, då backar jag. För annars, jag hade kunnat skita i och säga förlåt för att jag jagade dig och då hade det varit samma skit. Nej, ja, det var ju Kanto, var borgmästare och hela. Ja. Och jag försökte, Kanto med, det är inte bara du, alltså det är så. Det kändes som att hela stan var där, jag stack inte från dig, jag stack från hela stavjävla. Fucking skrek på Kanto med, han gjorde ju, uppehöll inte sin del av våran deal. Är vi cool eller behöver vi göra något mer? We cool. Jag trodde att du hade släppt det där när jag sa förlåt och sen tog du fram pistolen och sen du tog mina känslor över, vet du. Så jag ber om ursäkt för det här med, men så är det. Ja, men hörni, nu tycker jag vi glömmer det här. Jag tyckte vi hörde en ny röst, eller en röst som jag aldrig hade hört förut. Vi kanske ska kika på vem det är. Stanna. Byxcheck. Vad har du för byxor? Jag har järnbrallor. Nej, under. Under det då? Är det där jeans? Nej. Är du säker att du ser under det? För jag visade det innan. Det där! Trasiga jeans. Trasiga jeans. Vad hände? Vad har du för byxor? Jag har de här byxorna på mig. Investigeringen. Ja, de här har möglat lite. Paus. Alla pausar. Avbryt investigationen. Pandan har anlänt. Och han har inte träffat de nya. Ja, just det. Det är den nya rösten. Det är musen. Musen aktiv för honom. Han är väldigt skitglad. Va? Ja, aktiv. Vänta! Hej. Alltså, jag uppskattar inte att ni snackar skit med hatt. Mig för folk är aldrig ens att träffa. Han har ingen hatt på sig! Han har ingen hatt! Stoppa honom! Han har ingen hatt!
Serves you right. Fy fan för er alltså. Det var fan ett bra beslut att lämna staden alltså. Så, så vad fan har ni gjort nu? Sa ni något om någon ny person eller? Är den där jag tror det var ingen ny person. Nej, det är musen. Ja, det är det. Ja, det är musen han då. Kan du hjälpa mig här nere? Ja, men där jag kunna kan inte gå. Med dig privat. De har grävt ner mig. Okej, kom igen. Var det något fel med mina jeans eller vad? Ja, nej. Ja, inte specifikt dina kanske, men jeans i sig. Va? Så det blir jeanslag? Nej. Det har kommit upp en grej här. Okej. Och det är ju det att någon snodde alla potions från Lind. Och på människan som du beskriver leder till dig då. Alltså att du har jeans och de är trasiga. Och vi hittade ett tygbit av jeans på marken. Oj. Oj. Jag har ju faktiskt inte snott några potions. Så det var ju lustigt. Om jag säger bär, vad skulle du säga då? De går att äta. I guess. Det beror på vilka bär. Har du någon bärodling? Jag har ingen bärodling. Jag har knappt varit i vårt rum på salonen. Jag har ju hållit på med stallet. Och sen har jag varit på lite... Ja, ni vet ju. Jag stack ju lite. Har du någonsin sett ett berg som lyser eller glöder på något sätt? Ett berg? Ett berg. Nej. Det kan jag inte minnas. Kan vi få se dina bär? Mina bär? Mm. De här jeansen sitter så hårt åt så de kan inte få mig tyvärr. Eller, alltså jag har inga bär. Jag har några äpplen här, men inga bär. Okej. Okay. Det jag menar är att jag har inte jag har inte snott några bär faktiskt. Okej. Okay. Det är mitt försvar. De här jeansen har varit trasiga i år och dagar, menar jag. Så det... Ja. De har inte blivit mer trasiga. Inte vad jag vet. Alltså. Det här stora hålet på höger ben och de tre hålen på vänster ben. Så har det alltid varit. Men i alla fall, tack för din tid. Ja, du har allt vi ville få. Tackar. Vi återkommer om det blir något mer. Yes, tack. Vad du är misstänkt för stöld? Ja. Varför det? Det är någon som har snott en massa bär och det låg ett par tygbit av jeans där. Och de bara, han har ju trasiga jeans, det var han. Är det du då? Nej, det är inte jag. Jag har inte snott några bär. Jag menar, du har ju varit nere i spindelgrottan med mig, så... Ja. Det var ju ett par trasiga jeans, va? Alltså, jag förstår att det ser illa ut för mig, men jag har faktiskt inte snott några bär. Det känns som att det är någon här men som... Inte de bär? De frågar ju om bär. Ja, potions. De frågar om bär. Men de mina flaskor som inte försvunnit. Inte de jäkla bär. Nej, okej. Jag blev förvirrad. De sa potions först och sen frågar de mig... Vad säger du om vi säger bär? Och jag bara, jag vet inte vad de försökte få fram av det. Så de vet inte hur man utför en investigation. Jo, de gjorde det helt korrekt och jag blev bevisad oskyldig. Det var inte det som var grejen, det här var du är skyldig. Varför säger du att jag är skyldig? Ja, kolla på dina byxor. Men bara för att jag har trasiga jeans betyder inte att det är jag som har varit där. Någon kan ha tagit jeans från mig när jag sov och lagt dem där och sen hittat på. Det är inte helt omöjligt. No buse som inte tycker om mig här kanske. Då jag vet inte, Marre säger att han Marre säger att han litar på mig nu, att han inte tror att jag är emot honom. Men hur mycket vi kan tro på det vet jag inte. I och för sig så har jag ju Martin Bum försäkring, så om mina grejer har försvunnit så just det, den där försäkringen. Kan jag få se på den? Sure. Vi ser. Vänta, är det legit försäkring här nu? Vänta, vad stod det? Martin Bum Försäkring AB. Det här ser bra ut. Aj, aj, aj. Det var det enda kopian där. Attans bananer.
spontant gick upp i lampan där. Varför sitter du en pistol på mig? För det var inte jag som gjorde så det började brinna. Hej, fullt, Sheriff, fullt! Vad fan händer här? Han står och siktar pistolen på mig!